Hallå, hallå, välkomna tillbaka till Boyshjälpen. Boyshjälpen är med mig, Jens Vehagen och Björn Wikström, mer eller mindre kända från Boyspodden. Och vi sitter här av anledning av Boyshjälpen, precis som vi gjorde för drygt ett år sedan. Och Boyshjälpen är en rad aktioner för att samla in pengar till Boys. Aktionerna hittar ni på Boys hemsida. Kan ni bjuda fram till matchen på söndag, till söndag kväll efter matchen. Precis. Och söndag klockan 10. Söndag klockan 10, precis. Och Björn, du och jag sitter här igen, precis som vi gjorde förra året. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Det är alltid kul att kunna hjälpa till. Det är alltid kul att få prata med lite celebert besök. Och idag är det väl det vi har? Det är det. Vilka, vad har vi att se fram emot idag? Ja, men idag har vi ju tränarparet Billy och Max som är här och gästar oss. Så att, det ska bli väldigt spännande att höra vad ni har att säga om säsongen och läget framåt. För att det är ett spännande läge man är just nu. Fantastiskt. Och efter det så kommer vi också få besök av tre stycken spelarna. Vilas, Kevin och Phil Olsson kommer komma upp här och se hur läget är med dem. Men vi börjar och hälsar Billy och Max välkomna in här. Tack. Direkt från träningsplanen, stämmer det? Stämmer, så är det. Mm. Fint. Hur mår ni? Bra. Mycket bra. Lagom är en bra träning och fantastisk utmaning på söndag och ett bra läge vi satt oss i. Så att, mycket, mycket bra. Mm. Ja, samma här, mycket bra. Bra träning och sen en fantastisk avslutning på den här veckan med en rolig derbymatch som gäller mycket, så det kommer bli fantastiskt. Mm. Precis, det måste vara ett helt okej tillfälle att vara Billy och Max, så att säga. Ni, jämfört med hur det kunde ha sett ut för några månader sedan, så är ni väl lite lyckliga och harmoniska just nu, kan jag gissa. Stämmer det? Ja, det gör det. Ja. Så jag har varit ganska lugn hela tiden, faktiskt. Jag menar, de prestationer vi stod för då och inte fick de poängen vi kanske borde få, gjorde att jag var tämligen lugn över att det kommer. Mm. Bra prestation över tid ger också poäng, så jag var ganska lugn. Men jag mår bättre nu. Och ja, vi har Eskilsminne på söndag och är ju pole position för kvalplatsen, såklart. Hur, vad känner ni själva nu med säsongen? Om ni kollar på vad ni hade för tankar och känslor när ni gick in i säsongen och nu så står ni här och har en halv fot inne på kvalplatsen. Hur känns det för er? Ja, det känns bra. Alltså, vi har haft höga tankar om den här gruppen hela tiden. Men om man byter ut så många och många kommer kanske från nivå eller två under och från egna leden och så vidare, så vet du inte exakt hur snabb utvecklingen ska gå. Men prestationerna, som Max säger, har varit faktiskt från dag ett varit fantastiska. Och den aspekten, så tycker jag att även om vi någon har fått en förlust så har känt igen vad vi har gjort och vi har jobbat vidare och gnuggat vidare hela tiden. Och som sagt, nu har ju också poängen trillat in. Även om nu vi har två kryss i slutet så är vi obesegrade 13 matcher. Det är man inte om man är ett bra lag. Så att förväntningarna kanske, jag ska inte säga att de är infriade, de har nästan överträffats lite grann vad jag hade kunnat hoppas på. Men man drömmer alltid och i drömmen så ska vi inte superrätta. Sen om vi är plats ett eller plats två så ska vi dit. Mm. Du säger att förväntningarna har nästan överträffats lite grann. Vi pratar just om det här med supportrarna i vårt senaste avsnitt av Boyshjälpen då. Där man pratar om för förväntningarna har varit ganska lågt ställda på er. Men har de varit det internt också? Nej, både och. Jag tror vi var realistiska och rätt så överens. Det var kanske jag med som i början fick svara på frågan. Att vi skulle bli, någonstans ville vi inte prata om, Max var framförallt väldigt tydlig och jag tränar inte ett lag och prata om att bara klara sig kvar. Utan så kom vi fram till att över halvan, topp 8, det är ett realistiskt mål. Mm. Och det har vi aldrig tummat på. Sen ganska tidigt redan, jag tror det var en radiointervju med vad var det? P4 där Caddy, han kunde inte hålla sig, så han tog 5. Så. Men det var ju skönt. Och sen kan jag faktiskt säga, i gruppen, och det är ingen hemlighet, har det alltid pratats om topp 2. Mm. Mm. Och sen ska man väl tillägga där att nu pratar vi resultatmål, det vi har pratat mest om det är prestationsmål även där. Att liksom, varje match går vi in i för att vinna och hur maximerar vi den möjligheten, det är det vi har pratat om egentligen. Och det är det vi jobbar på varje vecka. Tror ni, det var ytterligare en fråga vi pratade om i senaste avsnittet, tror ni att de här från publikhåll lite lägre förväntningarna har hjälpt er?
Jag vet inte riktigt. Alltså, nu är det ju många som inte har representerat Landskrona Boys innan som är här. Och egentligen inte vet hur det kan vara. Mm. Så det är klart att de kanske har räddats av att det varit lite lugnare. Mm. Eller så hade de klarat av det hur bra som helst. De som har varit här lite längre, de vet ju också hur det kan vara. Mm. Det är klart att det är mycket skönare att ha det så här. Men det är ju på grund av spelarna. Mm. Och det är jobb de lägger ner. Mm. Alltså då går det inte att vara speciellt sur på läktarna heller. Nej, när alla ger allt. Mm. Mm. Det är ju annars ofta det man har från publikhållen. Visa hjärta. Liksom, precis, visa hjärta. Ja. Men det är också en grej tycker jag, om vi pratar prestation, resultat och så vidare, att vi har sagt att alltså, vi är ju själv frågan om vi är bluffattade. Mm. Gör du, investerar du maximalt och du följer det vi har kommit överens om, så ska det mycket till om folk fullständigt går bananas på dig. Mm. Det är klart att ett resultat påverkar, men säger de att du gör jobbet och så vidare, så har du redan investerat mycket. Mm. Och det har vi pratat om, att inga offerkofter på och inte tycka synd, utan vi kan påverka väldigt mycket själv. Mm. Och det har gruppen och nämnt. Mm. Max, du pratar ju om att ni då kanske framförallt internt pratar mer om prestationsmålen. Vilka mål, vilka nyckelpunkter är det ni trycker på? Vilka principer vill ni att ni som tränare, att ert lag ska gå ut och visa på planen? Vad är grundpelarna i där när man pratar om principer och prestationsmålen man ska se? Ja, men alltså, vi har ju defensiva principer och offensiva principer om vi pratar så. Och defensivt så har vi pratat väldigt mycket att det ska vara ett intensivt lag där vi vill ha så hög press som möjligt, men det får aldrig påverka att vi är ett oorganiserat lag, vilket innebär att så här, vi först och främst ska vi hitta shapen eller relationer till varandra, men sen ska vi därifrån bara försöka skjuta upp varandra och så vidare, och givetvis prata om vi ska nörda ner oss på avstånd mellan spelare och lagdelar och så vidare, klassiskt va? Men utöver det så har vi också ett väldigt tydligt ändå defensivt med kring hur vi låser lagen, om vi ska låta dem spela igång och sen vi ska attackera. Och visst, vi har generellt sett att man styr åt ett håll, men vi är anpassningsbara och även jobbat med att möta vi en treback så styr vi på det sättet och så vidare. Så där har vi massa principer som de vet om och givetvis som vi repeterar och utifrån motståndare går igen lite grann. Offensivt sen så är det vi ju ett lag där vi har väl någonstans från dag ett sagt att vi vill styra matchen på vårt sätt. Vi är ett possession-lag där vi, om vi nu använder lite uttrycket, där vi framförallt ser målvakten som en del av speluppbyggnaden. Och därigenom så skapar vi alltid övertal, oavsett var vi är på plan. Genom att vi vågar använda målvakt och därigenom prata om relationer mittbackar och att vi... Ja, man kan sätta olika sifferkombinationer hur vi ser ut, men att vi ska hela tiden... En sak som vi har pratat om det är att vi ska alltid attackera i... Prata korridorer, att vi alltid ska spela i 4-5 korridorer minst för att kunna skapa olika möjligheter och attackera centralt på kant och så vidare. Så att, kortfattat, stora penseldrag så är väl det principerna. Jag vet inte om jag missar något. Nej, men det är väl i det offensiva så alltså mycket positionsbaserat också, att vi äger vår position. Så behöver man inte kanske gå in mer på det, vad det betyder, men vi jobbar mycket med det, att vi jobbar mellan motståndarnas lagdelar och inte i. Och sen kopplat till prestation och det vi pratade om innan, hur vi maximerar det, så är det ju träningsveckorna och hur vi går in i dem. Det är där vi blir bättre. Matchen blev inte så mycket bättre, utan det är kvittot efter veckans jobb. Och det handlar om att varje övning, varje träning, så är det 100%, vi gör allt. Så vilar vi när vi vilar och inget annat. Och det har ju grabbarna varit helt fantastiska på dagen. Mm. Och hur jobbar ni med om man tar en vanlig träningsvecka, det har varit match en lördag eller en söndag. Ni har en ny match i helgen. Hur jobbar ni då? Hur väljer ni att lägga upp träningsveckan? Men alltså, vi har väl någonstans också pratat med sig på, så just i belastningssyfte så har vi har valt enkelt, och grundtanken är att vi alltid vilar andra dagen efter match. Men sen har vi förvävt in det här med att nu är vi i den situationen där alla jobbar och går i skola och liksom att spelar vi lördag så har vi alltid ett och ledigt för söndag för att kunna ha den avkopplingen själv och sköta den återhämtningen och så vidare. Sen har vi försökt väldigt försiktigt på måndagen exempelvis, för det är ändå andra dagen när vi inte ska vila. Men annars kan man säga, om vi tar en söndag till söndag vecka, så kan man ju säga att vi träffas tidigt på måndag morgon och ser om matchen och klipper i den och också sett killarna att ni ska alltid få feedback träningen efter. Det är kravbilden på oss att vi ska ha hunnit gått igenom matchen och klippt och kan prestera det, för att det är alltid skönt från spelare att kunna beta av den matchen man har haft, och sen så kan man kliva vidare och man vet kanske vad träningsveckor man handlar om. Så det är den biten, en enklare träning och några lite tuffare, men kopplat till matchen, alltid video träningen efter.
Det andra träningspasset då, så kan antingen vara, eller oftast tredje dagen efter match, det är det tuffare passet. Oftast lite intensiva övningar och lite klassiskt vinnarspel, och där vi har lite tävlingar och sånt, så får få med det också. Och då har vi också lagt på ett gympass, och det är ett dubbelpass vi kör där. Så först fotboll och sen har vi gym med Johnny, som också är en ny grej för många av grabbarna. Är det då att väljer man en övningsbank utifrån hur man förväntar sig att en matchbild ska se ut framöver då, eller är det mer att man har en större plan i ett längre perspektiv, att denna vecka så ska vi träna detta, eller anpassar man det efter motstånd vecka för vecka? Jag kan säga, de här träningarna jag har pratat än så länge, så träning 1 och 2 efter match, det är mer utifrån hur vi spelar just ett motstånd. Då pratar vi aldrig motstånd. Det är principer. Vi kan prata föregående match liksom, men aldrig vad som kommer skall. Sen brukar vi då kanske vila onsdag exempelvis, och där, och sen så torsdag alltid videon en gång kring motståndaren, och då kopplar vi allt till vårt. Vi säger vi har klipp från motståndaren, så oftast någon av de senaste matcherna, oftast kan vi koppla till något motstånd som organisationsmässigt ser ut lite grann som oss. Och sen kopplar vi alltid till hur vi vill spela, och har alltid med klipp på oss själva. Nu när man har mött motståndaren en gång, så är det perfekt att hitta klipp från de matcherna. Mm. Annars så kan man alltid hitta från matchen som man spelade gången innan, eller när man möter liknande motstånd, så de får se liksom att både vad ni själv gjort och vad vi ska göra liksom. Och då går vi ut och tränar på det i två pass liksom, och fokuserar på motståndaren utifrån hur vi vill spela. Okay. För det måste vara det som är kanske, och det är också vad jag upplever som en del av den modernare träningsverksamheten, men det måste också vara där som det nästan ställs mest krav på en tränare i den moderna fotbollen, hur man anpassar sina träningar utifrån hur man själv vill spela. Sen så, man anpassar sig kanske inte efter motståndare, men man försöker hitta luckor i motståndare som man själv kan utnyttja och kunna hitta träningsmetoder och övningar som passar in i den mallen. Det måste vara, det är där det blir tufft, kan jag gissa. Hur jobbar ni där? Vad har ni för tankar och principer kring den biten då? Mm. Nej, men jag tror Billy älskar det, och jag älskar det, och designa träningar ut efter principer vi har. Mm. Så att det är ju egentligen hela veckorna. Undantaget kanske det här lilla vinnarspelet när vi har det högbelastande passet. I övrigt så är ju allt, om det är så ett 3-3+2, det vill säga ett mindre spel, till ett 11-11, så är allt designat ut efter våra principer. Och det är ju fantastiskt att göra det. Även passningsövningar liksom, enkla. Det är ju kopplat till hur vi vill spela. Okay. Om vi pratar lite grann om spelet, så satt vi här med supportrarna också och pratade lite grann om hur det kan ha förändrats. Oftast är det att ett lag uppfinner sig själv mitt under någon gång under säsongen, så uppfinner man sig själv igen. Och någonstans i formtoppen så kanske Boys också uppfann sig själva nu också. Och där var ju en sekvens där det gick lite tyngre i sommaren. Vad upplever ni, vad pratade ni i gruppen om då? Vad hade ni liksom, vad kände ni? Vad det som behövde ändras för att det skulle bli lite bättre? Även om ni kände att det spelmässigt såg okej ut, måste ni ändå haft lite tankar och idéer där ni kände att detta måste vi ändå göra annorlunda? Det är väl precis, det är väl egentligen så att ni gick från 1 poäng på 5 matcher till 13 raka utan förlust. Mm. Ja. Det var en snabb skepnad här som tog form. Nej, alltså Max har varit inne på mycket princip och prestationsmål och så vidare. Så att det har vi alltid kunnat knyta till oss. Har vi gjort det vi har pratat om, det har varit nummer 1 liksom. Och då vi faktiskt måste säga att det är väldigt få halvlekar, jag har inte känt igen det vi har gjort. Sen kan man väl säga det gör om vi pratar offensivt. Det jag har känt en stor utveckling i den här gruppen, och det handlar nog både om att man i vissa fall vet om man är i tempo, för man kommer från en lägre nivå, eller man inte kommer från seniornivå, och det handlar också om att man blir trygg och sen kommer självförtroende grejen in. Det är egentligen två saker. Vi hade en extrem tendens fram till, jag egentligen vände det inte faktiskt förrän nu när vi kom igång igen, men alltså vi var duktiga på att spela oss upp i motståndarens första och oftast även andra presslinje eller försvarslinje. Sen när vi tog oss in i den ytan och ville vara off-centralt, så spelade vi ut. Mm. Eller så vände vi hem den. Vilket gjorde att allt det vi hade lagt ner som lag blev förgäves. Och istället så blev det nästan till sist att till sist så tappade vi kanske bollen i någon speluppbyggnad. Eller att
alltså vi blev inte hotade lag sist tredje. Där vi har inte justerat egentligen någonting offensivt i våra positioner, utan där har killarna anammat och nu börjat koppla på att när jag är här, nu ska jag inte spela ut bollen om jag inte måste. Nu måste jag driva, jag måste attackera. Och sen är det en signal till övriga. Okej, han driver, oj vad ska jag göra? Jag ska sticka in de här hålen. Men innan så ställer du inte ens krav på forward att löpa för att du spelar ut den. Och det är den stora förändringen tycker jag utifrån killarnas beteende och killarnas utveckling. Att vi har blivit, vi har vågat attackera, vi har tagit oss dit och vi har vågat attackera de ytorna, och därigenom så har vi också kopplat på kravbild för ytterbackar att fylla på mer och få oss att löpa mer djupled och så vidare. Det är den stora förändringen skulle jag vilja säga, och att vi nu kan vi så glömma att Syrska en halvlek där vi kom tillbaka gamla syner på en sårspelarplan, att vi har blivit mycket mer förberedda just där med att komma halvt och rättvända och orientera, det här klassiska, men det är verkligen sant, alltså vi, jag ska inte droppa några namn, men det var spelare som under våren, jag tror de tappar 8 av 10 bollar. Och samma spelare då tappar 1 av 10. Så det är en fantastisk utveckling. Och det är inte bara en spelare, det är väldigt många. Och det är någonstans där jag tror att det är det förändringen som har skett. Men det har inte skett gratis, utan de har jobbat hårt. De har jobbat jättehårt och sett på video och sett sig själv och kunnat ta kritik. Och gett feedback själv och också kommit till ett frågor. Så att killarna är en gång ska ha cred, men där ser jag en stor förändring offensivt. Vi har inte ändrat i några positioner och ingenting. Så egentligen har vi ett svar då som säger att den enda skillnaden mellan ett poäng på fem matcher och 13 utan seger är lite individuell, eller 13 utan förlust såklart, är lite individuell feedback och en mognad och en akklimatisering till liksom den här nivån. Ja, och sen kommer självförtroende till också. För jag menar, har du förlorat eller har vunnit 1-5, då är du kanske inte så pigg på att attackera den ytan, utan då gör du enkla valet att spela ut. Och som forward kanske så känner du att de här jobbiga löpen och dra iväg, de blir jobbigare när du inte får bollen, eller att du vet om att du går in med en liten tyngd på axlarna liksom. Så att det är också en grej givetvis. Men än en gång, vi har inte ändrat något i någon formation och inte ändrat något i utgångspositioner, utan det är en utveckling vi har gjort som individ och som lag. För det är mycket kopplat till självförtroende också. Det är ju inte så att vi mot Utsikten hemma 1-0 satte alla de här grejerna, utan det var ju ingen kanonprestation den matchen, men vi vann. Och det ger en trygghet i att liksom, ja, men fortsätta göra de här grejerna, dels på träningsplan i veckorna. Vi har liksom lagt mycket energi och de flesta videogenomgångarna de här matcherna. Vi behöver knappt kolla på första delen, hur vi tog oss dit, för vi gjorde det varje gång i princip. Utan vi kunde bara titta på hur vi faktiskt inte tog de ytorna vi hade skapat till oss själva. Så att, men då antar jag att en spelare som har tagit liksom där den berömda poletten trillar ner, väl till exempel då Kevin, som har börjat ta lite smartare aktioner på offensiv planhalva, och framförallt väldigt högt upp då när man kanske redan har spelat bort sig från två stycken presslinjer. För att han var kanske en spelare som man från läktarhåll upplevde som lite av en alibispelare. Att han, det kändes ofta som att han inte gjorde så mycket fel, men att han inte gjorde speciellt mycket nytta heller. Och nu i slutändan så är det kanske det att han har normalt in det här, att gör det här, gör sig, ta avslut, våga offra någonting i offensiv tredjedel. Vad han däremot alltid gav och fortfarande gör, det är lätt att glömma, kanske inte alltid så lätt att se utifrån, det är ju att hans defensiva jobb håller allsvensk klass. Det har det gjort hela året. Han är helt fantastisk i sitt pressspel, i sitt positionsspel när han försvarar. Och där är han fortfarande riktigt, riktigt bra. Och så har han nu kunnat addera till det här andra. Så att det är ju där kan jag tänka mig att ni har en trea som ni som tränare. Ni vill gärna jobba då med högintensiv press och generellt att man kan spela med ett högt tempo. Då har ni en offensiv trea som i det berömda sättet defensivt är väldigt slitstarka och väldigt bra. Kan jag gissa vad har ni för liksom tankar och åsikter om deras defensiva uppdrag, vår anfallstrio, eller hur ni nu ser på dem som brukar starta eller har startat mycket nu? Ja, Max var inne på, vi tar Kevin, så är det, ja, det är fantastiskt försvarsarbete rakt igenom, oavsett om vi väljer att droppa någon gång eller vi väljer att ha en i högintensiv första press liksom. Robin är ju en slitstark forward som är obekväm för mittbackarna och gör jobbet alltid där, och Linus också som alltid, alltså också kan vara obekväm när han kommer in liksom från lite blindsida och så vidare, så att
De har väl lite olika roller. Jag vill inte droppa för mycket, men de, och även om Drejkan har spelat och så vidare, den rollen de får, den gör de alltid 100% defensivt. Och det är också en anledning till att vi slipper in lite mål. Det är inte bara att Am och backlinjen och vidare är väldigt bra, för det har de varit. Men har du inte den hjälpen från första presslinjen från vår sida, så blir det mycket svårare. Och det ska de forwardsen ha kred för. Kring Jensen i landslaget, Marcus Berg alltså. Ja, det är väl snarare Hofsa som är Marcus Berg då. Ja, men det är ju förmåga av att få spela liksom på sin press. Han har ju utvecklats också såklart. Ja. Han har gjort många mål också. Ja, precis. Men det är också, vi ska hänga kvar, vi ska tänka fast vid Kevin alltid, men det är också, tycker jag, ett typexempel på en spelare nu. Han har haft 2-3 kanske tuffare år bakom sig. Han börjar säsongen, en gång han har investerat fantastiskt varenda träning, varenda match. Och han börjar och spela i Norge. Sen någonstans i allt detta här, utan att personerna är dåliga, men han bara utkonkurrerar lite grann. För jag har inte sett det utifrån att vi får någon Drejka som verkligen blommar, och Robin och Linus börjar komma igång och så vidare. Och hamnar ju i sidan om i 5-6 veckor så. Spelar väldigt lite. Och en gång, antingen väljer jag tycker synd om man själv och hittar offerkoftan och skyller, pekar finger åt andra, om det sen är tränare eller det är någonting annat, eller så gör man som han. Och han är inte ensam, men man tar fighten, man vågar komma in och prata, man lyssnar, man tar åt sig kritik och man ger feedback tillbaka. Man jobbar 100%. Och därför är jag så glad för honom och för många andra att de har varit med att utvecklas, för att de har förstått att så mycket du kan påverka själv. Det är så enkelt att skylla på alla andra, och då, det är oftast fel väg, och det är alltid fel väg att gå liksom. Nu är det Eskils minne på söndag, och seger där, så ska det ju mycket till för att kvalet inte ska vara i hamn. Hur, med handen på hjärtat, hur mycket tänker ni på kvalet nu, och hur mycket är ni, hur mycket vågar ni låta er själva vara där och liksom se er själva på IP i höstkvalet? Hur mycket tänker du också? Ja, men det händer väl att man slänger någon tanke då och då. Det ska man ju inte sitta här och ljuga om. Så är det ju. Det gör ju säkerligen spelarna och fansen och supportrar och alla på kansliet också. Men man får inte glömma varför vi har det läget som vi har skapat i oss själva. Och det har vi av en anledning, och det måste vi fortsätta göra 3 gånger till. Annars har vi inte, och då kan vi tänka mycket som helst. Det är helt ointressant. Så att vi ska göra klart jobbet, så ska vi ta kvalet, och sen tar vi kvalet där då. Det är väl så man får tänka. Ni pratar båda två om självförtroende, och att självförtroendet har spelat väldigt stor roll på prestationerna och resultaten framförallt då kanske. Har ni någon form av oro nu kring de här senaste 2 matcherna, att man släpper in 2 sena mål, att det ska ha lite åverkan på självförtroendet och prestationerna framöver? Jag har inte det alls. Alltså det är fotboll och det händer Sverige nu senast också, som de flesta såg. Det är 2 olika tapp. Alltså Skövde, där gör vi ju faktiskt idiotiska grejer. Det har vi gått igenom med grabbarna. Vi har inkast till vänster på offside planhalva. Fel spelare till inkast, fel spelare där ute. Och sen är det en frispark som inte är frispark. Men så är det ju, det händer ju. Så där gör vi ju bort oss själva egentligen, när vi har bollen med 32 sekunder kvar. Mot Assyriska en helt annan grej. Då gör vi ju faktiskt ett grej. Vi tar ett gult kort ute på vänsterkanten. Vi håller bollen, har några inkast där som jag pratade om. Vi har över Hofse på den sidan som jag pratat om. Och så vidare och så vidare. Och sen ett långskott från 25 meter, det måste man få släppa. Och sen vet Gallo att den tar han annars 9 av 10 gånger. Den här gången gjorde han inte det. Så det är ett annat tapp liksom. Där gjorde vi allting rätt. Okay. Om vi hoppar lite grann om framtiden nu. Hur mycket involverade är ni i transfers och värvningar och så vidare, och scoutingarbetet? Hur jobbar ni med sportgruppen och sådär? Väldigt mycket. Och det tycker jag, ska inte säga att det var ett krav, men det känns som att den här uppgiften blev så mycket intressantare när vi först jag kom på plats och sen Max kom på plats. Det var att vi fick ett stort förtroende. Där fanns en sportgrupp, Linkan, Rickard och Olof, Daniel, styrelsen framförallt var det som är med där då. Sen Tobias också som kom till som akademi och så vidare. Men att vi har mycket att säga till om, och någonstans tror jag alla förstår också att det är vi som, så länge som vi är ansvariga, så är det vi som tränar laget och som bestämmer hur vi vill spela och vi ska spela, och därifrån så är det mycket enklare om vi får vara med och bestämma vilka spelartyper vi ska ha.
Så vi har väldigt mycket att säga till om och det är väldigt glada för. Men vi lyssnar också väldigt mycket. Vi har ju den här träffen minst en gång i månaden med sportgruppen. Och väldigt givande, högt i tak och bra samtal. Och jag tycker att första jobbet vi gjorde här nu, om vi nu framförallt pratade fönstret vi gjorde för ett år sedan, eller 11 månader sedan, det är ju lyckat. Väldigt många spelare som har presterat. Och vi satt ribban. Får vi ska vi inte ta in 15 nya, utan vi kan väl hålla oss till ett färre antal, men lika bra. Vi pratade lite om det också med när Daniel var här, att det har varit ett bra fönster, men också att ni utnyttjade ert eget kontaktnät, så att säga. Många av spelarna var i en rät linje, antingen ifrån Boys eller till er. Och i nästa linje så blir det kanske lite tuffare, dessutom eventuellt på superettanivå. Har ni redan börjat där? Har ni ett klassiskt Excel-fil där ni har lite spelarnamn och så som ni kanske redan börjat kontakta, eller hur ser det ut? Ja, vi har massa namn har vi. Både utifrån vilken nivå vi är på givetvis. Fast någonstans vill vi egentligen scouta spelare som ska hålla för superettan. För att vår ambition är, går inte detta året så ska vi dit förr eller senare. Och ju snabbare desto bättre. Så att det är väl den typen av spelare vi scoutar. Sen har vi en ekonomisk budget. Jag menar, vi behöver inte titta på Champions League-spelare och allsvenska spelare och vi pratar etablerade. Utan vi vet att där är vi inte ekonomiskt. Utan det gäller att hitta de här guldkornen från nivån under eller samma nivå. Eller unga spelare som kan komma från en allsvensk trupp eller en supertrupp som vi passar in i vårt sätt att vara. Men som kanske inte just passar in i den föreningens sätt att tänka. Eller har hamnat lite på sniskan där liksom. Och där är många namn. Sen har vi väl lagt mest tid nu på att än så länge att prata med befintliga spelare. Sen börjar vi så länge ut med kontakter givetvis. Vad har vi i befintlig trupp? Det är utgående kontrakt på Måns, Offsare. Vi har 12 klara, och de som vars kontrakt går ut, det är bägge målvakterna med Kadu och Kalle. Det är Dennis, det är Fille Andersson, Larnesjö, The Cats, och sen är det Måns, Igor, Granit, Jakob Andersson, Hofsö. Det är de, va? En del arbete kvar att göra. Ja, det är det, men vi har suttit med alla minst en gång. Sen som jag säger, någonstans blir det också en balansgång det här med att vi vill undvika ettårskontrakt, och vara tydliga med, vilket gör att då kanske det får ta lite längre tid. Sen får man alltid utvärdera om man skulle hamna i ett läge vid någon specifik. Om man tänker sig en Robin Hofsö som kom in och där han var så nära superettan när han kom in här då och sa att jag skriver på ett år för jag vill verkligen se vad som händer liksom. Då får man tänka till, men generellt sett annars vill vi ha minst 2 år, och det är väl rätt så tuffa med. Så att det är en del arbete, men också det skulle komma till oss att det är att nu är vi i ett fantastiskt läge, då vill man inte pilla för mycket på dem, utan lagom mycket, förhoppningsvis ser de som något de har gjort bra och att vi vill ha dem kvar. Ni har ju, vi hade Niklas här i studion också, hade ett jätteintressant samtal med honom. Han har ju varit i träningar i någon månad, vad jag förstått det som. Alla vet ju vilken nivå han kan hålla. Hur ser han ut i en toppklubb i Division 1 när han tränar med? Så du kan ha bättre än mig? Ja, jag tycker han ser bra ut. Det är ju fysiskt har han ju långt kvar. Att han har näsa för mål och är en lite annorlunda typ än någon vi har. Han vill ju verkligen göra mål och han söker de lägena väldigt, väldigt ofta. Har kommit till mycket avslut, så att där vet man vad man får. Sen är ju just det fysiska också det enklaste att lägga till. Det gäller att han har ju liksom tränat 2 gånger i veckan nu i några år. Och det är inte tillräckligt såklart, men det är en grej som man vet kommer. Så att jag tycker det ser bra ut, bättre än vad jag trodde. Okay. Han är aktuell, han är en av de här i Excel-dokumentet beroende på... Han hänger det på hans fysiska status då? Är det ni liksom känner, eller hur pass bra är han, upplever ni? Nej, men jag kan intyga det jag har sett på träningar. Han har egenskaper som är speciella och de är jätteintressanta. Sen fysiska, både uthållighetsmässigt, men sen ska även kroppen hålla, och vi kommer ju... Nu har han match idag, ikväll, med Svalöv, torsdag ju. Därefter så kommer han ta 3 dagar lite lugnare och återhämta sig. Och sen så kommer han gå i full träning med oss, tänket. Och då får vi också, det innebär att vi ökar upp. Kanske inte antalet dagar, för totalt så tar han väl lägga på en 3 eller 4 dagar ändå. Men han kommer ju öka upp med intensiva pass och så vidare. Och då får vi se hur han på det. Och det är sådana bitar också som kroppen håller för det. Men fotbollsmässigt så är han jätteaktuell.
Och som person fantastisk. Det lilla jag har lärt känna honom, men jag vet att du kan intyga det också. Okej. Tror faktiskt att vi börjar närma oss slutet. Dock så är det väl så att vi har ju en liten grej kvar här. Stämmer. Och vi alla vet ju att man helst spelar ett 4-4-2. Något långt. Precis. Så att där ska vi ju smälla in två forwards i den här moderna elvan. Yes, så att premisserna är helt enkelt att vi körde drömelvan senast. Så nu kör vi en modern drömelva. Så någonstans ifrån lite grann din tid, Max, här. Men när vi åker ner i Superettan och framåt, vem är våra favoritspelare här då? Vi har en blandning av spelare. Just nu har vi Ivo, Dahlgren, Fille, Jocke Persson, Micke Bengtsson, Rasalm, Ekvall Igor och Håkan på ett klassiskt 4-4-2. Som vi har fått höra att ni älskar. Ja, perfekt. Ska vi försöka göra det till ett... Vi ska ändra på det, vi ska ändra på detta. Big guy, small guy nu då. Så att varsin anfallare, så... Billy, om du plockar ut, vem vill du säga? Ja, men redan ser jag här att vi både Alm och Söderstjärna kan ju röra sig fritt, så vi kan ha lite positionsbyte där då på de fyra offensiva. Jag tänker om Igor och Måns balanserar, så skjuter vi upp Dahlgren och Micke Bengtsson där högt, så börjar det likna någonting. Så att då får vi ha en spelare som klarar det, och utifrån förra års prestationerna i Halmstad och till den här killen, så Kristoffer Karlsson ska in i den rollen som forward där. Okej. Okay. Sen kan han ha Alm och Söderstjärna, och se vem Max väljer, men jag kan tänka mig att det är en bra spelare i den fyran. Koffe var fantastisk. Ja, Koffe var bra. Mm. Du har redan gjort om detta lite grann till 4-3-3. Nej, men du kan sätta det då. Till en 10 liksom. Ja, precis. Var ska vi spela? Mellan Igor och Ekvall där liksom. Mellan linjer. Ja, han är bra. Yes. Kanske något mer konventionell anfallare då? Nej, det blir inte. Jag tar Vi spelar väl anfall. Jag tar Jonathan Lever då. Lever. Det blir ett intressant spännande. Vad är det så här? Då har vi stora bokstäver, så fint alltså. Lever. Och den enda som fick stort. Ja. Det är jättesvårt att skriva svårt. Du kan skriva det. Det låter så att han står på Karlsson. Ja, var lite. Ja. Det ser ut som ett roligt lag. Ja, ett bra lag. Ja, ett bra lag. Absolut. De kommer nog hålla bollen bra i alla fall. Ja, men där är många målskyttar också. Levi på distans och Söderstjärna och Alm och Stoffer, så att det blir bra. Dahlgren har tunnlar in och så vänder han in i bollen. Där är ingen som gör 15 på en säsong. Jag är glad att Jocke är med, va? Ja. Jag tror det var jätterätt gäster. Jag kollar igenom lite gamla trupper och så, för att det är mycket som faller igenom. Man glömmer ibland hur starka vissa av de tidiga trupperna var. Och en sån som Pontus Segerström hade ju varit fin på många sätt att få in i ett sånt här lag. Men Fille och Jocke Persson är ju... Jocke Persson blev ju för övrigt superhyllad när han var här av både Linus och Niklas som spelade med honom, sa att han var den överlägset bästa under deras period. Jag skriver under på det också. Det var helt fantastiskt. Vilken spelare. Okej, okay. Stort tack för att ni kom hit. Lycka till på söndag, så ses vi dessutom här en snabb stund, vad jag vet. Det gör vi absolut. Lycka tack. Till. Tack så mycket. Tack. Tack. Då är vi tillbaka här med nya gäster i studion. Det stämmer. Det stämmer, helt och hållet. Tyckte du om samtalet med Billy och Max? Ja, men tyckte det är intressant. En dynamisk duo. Mycket att prata om. Jag tror det blir givande för lyssnarna. Verkligen. Och nu sitter vi här med en trio av Billy och Max spelare. Filip, Vilas och Kevin. Stort välkomna till studion. Stort tack. Tack så mycket. Nyligen också, nyduschad och fräscha, nyss tränat. Hur var passet? Det var ett bra pass tycker jag. Vi är ute på H-plan och spelar nu, som B-plan har fått någon vattenskada tydligen. Men den håller rätt hög standard. Bra tempo på träningen, inga skador vad jag vet.
det ser väl bra ut i truppen. Måns vila idag. Ja, Måns vila idag, lite krasslig, men det är nog bara att han är lite ohärdad. Precis. Asp tillbaka i träning. Asp tillbaka i full träning, så bra tempo, bra tryck, glada miner. Vad jobbar ni på idag? Ja, vad jobbar vi på? Nej, lite uppspel igen. Mycket med vårt egna spel. Sen bara lite passningsövning och sånt. Ja, vanligt. Lite omställningsövning. Ja, omställning. Vi brukar inte köra något riktigt speciellt på torsdagen, utan det är mest med vårt egna spel. Okay. Mm. Och om några dagar väntar Eskil. Ni rider på en våg av 13 matcher obesegrade, är det nu tror jag, men också två sena poängtapp. Hur är känslan i truppen inför de här tappen? Är det, grämmer man sig eller har ni gått vidare? Nej, jag skulle säga att det är bra. Alltså oavsett om vi har tappat det två gånger nu, så alla är liksom på samma nivå. Vi vill ju liksom vinna varje match vi går för det också. Så det är den mentaliteten vi har. Sen så, visst, två poängtapp, nu två matcher liksom. Det kan vara inte det bästa liksom, men det är bara att jobba vidare. Fortsätta spela som vi gör, så kommer minst någon av sig själv. Och det är ju surt när det händer liksom, men vi ser ändå inte något stort samband mellan de två poängtappen. Första där mot Skövde, där var vi lite slarviga och kanske skulle ha varit lite mer grisiga i slutet. Men nu här senast mot Assyriska så var det mer tillfälligheter som gjorde att vi tappade det. Där gjorde vi ändå saker och ting hyfsat rätt. Så hur känslan inför Eskil, och vad minns ni av första mötet då? Känslan är väl bra, skulle jag säga. Även fast vi har de poängtappen nu i slutet, så det är ingenting, som vi sa, det är ingenting man märker i omklädningsrummet eller något när vi pratar och sånt. Känslan från förra matchen är väl att vi fick väl inte till vårt spel riktigt där. Kanske något läge vi kunde satt ytterligare, men känns som vi har fått till vårt spel mycket bättre nu under hösten, vilket jag tror kommer gynna oss i matchen nu i helgen också. Kan utmana dem på lite andra ytor än vad vi gjorde senast. Okay. Som du sa nu under hösten, och som jag sa tidigare, många matcher, många segrar rad innan de har sista poängtappen. Men även innan dess, som vi pratade med William Max om, en poäng på fem matcher eller vad det var. Vad upplever ni själva som spelare egentligen? Vad är skillnaden när man går från en sån uppenbar svacka till en sån uppenbar poäng, till en sån uppenbar formtopp? Lång formtopp. Precis. Alltså det är så det fungerar liksom i över en säsong. Man kommer ofta in i någon liten svacka, och sen har det blivit väldigt tydligt för oss detta året hur det har lagts upp liksom, med några bra prestationer i början och sen en djup svacka, och sen har vi verkligen fått det att lossna. Och vi har ett nykomponerat lag, många unga spelare som inte har, och även många spelare som inte har varit på den här nivån tidigare, som jag själv. Och då får man vara beredd på att det ser ut på det sättet. Sen så är det bara att jobba stenhårt varje vecka för att komma ur det. Och jag tycker att vi lyckades fortsätta vara positiva även under de veckorna, och lyckades ha bra kvalitet på träningar och allting. Och sen till slut så bara man tror på det, så kommer det lossna, och det gjorde det också. Ja, vad jag tror är viktigt är att vi, även om vi har tappat poäng, så har vi liksom spelat bra. Det har inte varit så att de har dominerat när vi väl har tappat poäng, utan vi har alltid vetat att vi är minst lika bra som motståndarlaget. Och det är ju det som också har hjälpt oss fram och pusha liksom. Har det varit så att ni har spelat bra men poängen har inte kommit? Kan ni ändå säga att det är någonting som ni gjorde annorlunda ifrån i våras till nu, eller någonstans i mitten av den här formtoppen? Det kan ju vara med någonting mer än att det bara är hur man har en position på plan. Det kan ju också vara en sorts mentalitet hos spelare och en sorts ett direktiv högre upp. Har ni haft någon sån sorts snack när man gjort att saker och ting har förändrats? Jag skulle ju nu säga där när vi fick formsvackan, om man ser så mot Assyriska och Kristianstad, så kanske vi just i de matcherna så tyckte jag vi skapade extremt mycket egentligen jämfört med vad vi då hade gjort i de första matcherna. Och då hade vi egentligen börjat snacka mycket mer om omställningar. Det måste gå mycket snabbare, vi måste bli mer hotande. För i de första matcherna så var det lite, vi vann bollen, spelade vi runt. Ja, så fick vi ett läge men vi missade den. Men det var kanske 2-3 lägen per halvlek. Istället för att nu under hösten speciellt har vi utvecklat det omställningsspelet. Vi är lite mer kvickare.
tror rätt så många mål som vi har gjort har blivit just på dessa omställningar där vi är aggressiva i försvarsspelet och sen vänder det och så ja, får in några bollar. Jag tror man märkte det speciellt mot Värnamo. Är det, ja, där vi har två mål på omställningar där vi vinner bollen. Det gjorde vi inte på samma sätt i år, så spelade vi hellre hem den, höll i den och så spelade vi bra fotboll, men det gynnar oss inte. Ungefär det som Max och Billy sa tidigare, att ni pratade om att ni hade lätt att spela er igenom första pressen. Du pratade om att ni började vinna mera boll högt upp, men också att ni pratade om att ta bättre beslut högt upp i banan och att kanske våga sätta sig i en position där man kanske utsätter sig för att kunna förlora bollen, men också till att kunna skapa en målchans. Men var det någonting som ni aktivt pratade om då, att vi måste våga hamna i de här rollerna, vi måste våga ta på oss de här positionerna? Ja, så alltså, när vi väl tappade poängen så hade vi liksom ett möte med laget där vi gick igenom anfallarna, vad ska vi göra för att det ska bli bättre? Mittfältarna gick ihop, pratade vad ska vi göra för att bli bättre, samma med försvararna. Och jag tror att det är en av grejerna som vi tagit upp, i alla fall vi anfallare, att när vi får bollen, vårt privat är att göra mål. Och att utsätta sig för svåra situationer, både på träning och på matcherna, det gör så att vi kommer bli bättre, våga mer och så på så sätt anfalla bättre. Så jag tror att det är en del av grejerna som har gjort att vi har blivit bättre, att vi vågar just göra de grejerna, i alla fall vi anfallare. Och sen mittfältarna har gått igenom vad de ska göra och så vidare. Okay. Era tränare som var här alldeles nyligen pratade mycket om att en stor skillnad mellan de här en poängen på fem matcher kontra de här 13 raka var just självförtroende. Och som ni också säger då, att man kanske vågar lite mer, hade lite mer mod offensivt framförallt. Samt som ni också var inne på tidigare, att man liksom har många som kommer från en lägre nivå, många första gången man spelar i en så stor klubb som BoIS eller på den här nivån i division 1 då, och att man liksom akklimatiserar sig. Men att egentligen det stora som hände var att man liksom fick prestationerna hade varit bra hela vägen, och sen till slut så kommer också resultaten, och med det här självförtroendet. Precis. Är det någonting ni håller med om? Ja, absolut, så är det. Alltså självförtroendet kommer ju med bra prestationer, och bra resultat kommer också av bra prestationer. Och det är ju en process där liksom. Vi har ett helt nykomponerat lag, och man måste respektera att det är en process att sätta ihop ett lag och få det att funka liksom. Det tar ett tag. Vi koncentrerar oss väldigt mycket på försvarsspelet under egentligen hela försäsongen, och det följde med oss in i serien, och vi har ju varit tajta bakåt från start, och sen så har anfallsspelet liksom fått byggas på det efterhand, och när man liksom känner av hur vi ska göra för att lyckas upp motståndarna, som till exempel våra ytterforwards har hittat mer rätt i banan nu under de senaste månaderna, då kommer ju självförtroendet med det, och målen kommer komma med det också. Ja, det, allting hänger ihop liksom på det sättet. Men jag tycker ändå det är ganska anmärkningsvärt att egentligen har det kanske inte skett så mycket taktiskt. Inga större dispositionsförändringar liksom, utan det har inte hänt jättemycket mer än individuell feedback till spelare, och att man liksom pratar mycket om mentalitet. Det är ju små detaljer, vi har inte ändrat på några spelsystem eller grejer, utan vi har kört på och trott på det, och till slut så lossnar det. Det är alltid lättare också i defensiven att sätta ett par raka linjer, så här gör vi, så här pressar vi, så här gör vi, och så där känner vi oss väldigt alltså säkra och stabila direkt från början. Men i anfallet så är det ju där krävs lite att då måste du hitta på något annorlunda ibland och sånt. Och det var väl det kanske också med nytt lag, man kände inte helt varandra, hur tar han denna löpningen när jag det var väl kanske det som inte riktigt funkar heller i offensiv. Anfallsspelet är väl lite friare än ett försvarsspel. Precis. Hur mycket handlar det egentligen om då i ett anfallsspel? Hur mycket handlar det om att det finns tydliga direktiv i den här positionen? När en ytterforward får bollen eller när center får bollen, då ska de här löpningarna komma, eller då ska jag befinna mig i denna positionen. Kontra hur mycket är liksom upp till spelarnas individuella skicklighet eller spelarnas egna bedömning av situationen? Hur jobbar ni med det när ni kollar igenom matcherna och så? Jag skulle väl säga att mycket är väl rätt så mycket, vad heter det, när han får bollen ska du göra så här. Men du kan även göra på detta sättet och detta, och så får du själv ta beslutet. Ja, och fungerar inte en grej som har ett alternativ, så är en annan grej. Så det finns liksom, vi har en grej vi vill göra liksom, men funkar inte det så har vi flera grejer liksom
vi kan göra annars. Precis, det är ganska ofta vi har tittat på bilder liksom, när en spelare har bollen. Jag ser du vilka alternativ du har här och nu. Liksom. Du kan sluta den där, du kan hitta igenom, du kan hitta där. Och det gör väldigt mycket att titta på både rörliga och stillbilder. För att liksom se vad man har för möjligheter på planen. Och sen när man kommer ut nästa gång så kan man tillämpa det helt enkelt. Fille och Vilas, ni kom ju som nyförvärv från trean och tvåan. Mm. Hur har ni upplevt den här första tiden inom, kallade på något sätt, strax under eliten? Hur har ni upplevt det både som spelare och som så att säga, privatpersoner att leva livet? Hur känns det? Som spelare är det ju stor skillnad, skulle jag i alla fall säga. Det är högre tempo, det ställs mer krav här. Till exempel i trean så var det ju inte gjort misstag på träningen, var det klart att någon skällde på det. Men här kan ni få en riktig golvning av Filip Andersson till exempel. Om du gör två misstag kanske. Ja, då får du den direkt. Ja, skärp dig nu. Ja, får man göra. Alltså, det är mycket tuffare klimat både på match och träning. Men det har gynnat en samtidigt och det utvecklas. Och, vilket man märker mer under hösten tycker jag, då man har hittat mer in i det. Sen privatlivet är ju... tar mycket mer tid. Nu ligger ju träningarna vid, vi har samling 4 och så gör ju att man får prioritera fotbollen lite mer än det andra. Blir inte lika mycket med kompisar och liknande. Är det svårt att ta de här utskällningarna till början? Nej, alltså innan jag var i Eslöv så var jag i Landskrona och var en liten tid i Malmö där man lärde sig det tidigt att sånt måste du kunna ta. Ja, men inte att bli utskälld, men man ska ta det på rätt sätt. Han skäller inte ut det för att han inte gillar det. Eller det vet jag inte. Men, en kombination kanske. Han sa till mig att han inte gillar det. Fråga han nästa gång. Nej, men man får ju ta det på rätt sätt. Då, så att han vill ju också att du ska utvecklas. Han vill ju det bästa för laget. Och bästa för laget är kanske att du slår bort 5 passningar. Nej, men så... man lär sig att hantera det på rätt sätt. Hur är självförtroendet på en som spelare när man liksom tar det här? Det är ett ganska stort kliv trots allt. Från att spela på ganska obskyra idrottsplatser med kanske ganska obskyra lagkamrater och obskyra motståndare också. Så ändras det om man är på lite större idrottsplatser och man möter spelare med stora meriter och allt möjligt. Hur pass självklart är det för er att känna att jag har hemma här, jag har min plats här också, jag är som alla andra? Först och främst, obskyra idrottsplatser har vi fått uppleva här också, senast förra helgen. Det kommer man in i efterhand liksom. Det är klart, första träningarna kan det vara en chock att det är, fan vilket högt tempo det är. Och vilken jämn nivå det är i hela laget. Även de unga spelarna som precis har kommit upp, de är också hur talangfulla som helst. Men sen efterhand så får man liksom spela sig in i det, spela lite träningsmatcher och märka, man känner av att ja, men jag hör nog hemma här ändå. Det är mycket en tempofråga, och Billy och Max har ju tagit hit oss för att de tror att vi håller på den här nivån. Och sen är det bara upp till en själv att komma in i det, och när man väl kommer in i det så kommer självförtroendet med det. Det är inga konstigheter. När vi ändå pratar lite om självförtroende. Kevin, du har haft en ganska intressant säsong och är mitt uppe i lite av ett målstim. Hur tycker du att din säsong har varit? Om du tar med oss från början till där vi är nu. Ja, börja första säsongen. Det var väl en vanlig försäsong. Spelade på vintern. Inte nya lagkamrater liksom. Nytt lag. Ny roll. Det tar lite tid att liksom rätta sig efter systemet och sina lagkamrater liksom. Och det gjorde det liksom. Jag gick in på samma sätt i serien. Jag var lite osynlig. Det var mest med första touchen och allt sånt. Bollarna studsar fel. Men ju längre säsongen har gått, desto mer har jag känt att jag har kommit in i det. Fortfarande saknat målen liksom. Men när jag väl gjorde första målet där, eller mitt andra mål var det ju då, mot Åtvidaberg. Och sen så blev det Lund. Det var då liksom mitt riktiga självförtroende byggdes. Och nu spelar jag med ett större självförtroende efter dessa omgångar och alla dessa mål. Så det känns skönt.
det gör det. Men det är någonting du märker själv när du spelar, när du tränar, yeah. att du känner dig som en bättre spelare, yeah, på grund absolut. Av det här självförtroendet. Absolut, och det är ju också, ja, när jag inte, när jag satt på bänken, tog jag liksom en riktig koll. Pratade med Billy, kollade på vad jag gör, vad de andra gör bättre än mig liksom. Jag fick rakt upp och ner svar liksom vad jag ska förbättra. Jag har förbättrat det och nu, ja, går det bättre för mig. Så det är kul. Du fick höra tidigare av dina tränare att jag valde att kalla dig för Landskrona Boys Marcus Berg då. Men Jens, du höll inte riktigt med på grund av positionen. Men det jag syftade till var att man pratade om att Marcus Berg spelar mycket på grund av sitt fantastiska pressspel. Vi fick höra att du har ett pressspel av allsvensk nivå. Jaså? Mm. Vad kul. Ja. Är det något du säger som din styrka? Alltså, jag skulle säga är de mina styrkor är det. Jag är ettrig av mig. Jag brukar, eller motståndarna brukar flytta bort bollen när jag kommer i alla fall, så det tar jag som fysisk grej. Är det något vilas brukar jag göra på träningen? Det är, jag har hört det den här gången. Det är mina så kallade crossbollar, jag bara rensningar. Ja, men du, han är ju en väldigt, väldigt ettrig och intensiv och duktig pressspelare. Mm. Och det syntes ju redan under våren. Men nu har ju Kevin adderat något annat till också. Mm. Det är riktigt kul att se. Det är Marcus Berg inte har det. Nej, precis. Ja, målvakten behövde ju vara ute ur målet för att han skulle kunna sätta den. Precis, ja. Mm. Om vi bara fortsätter där då, hur tycker du om din säsong, Victor? Första året här? Ja, men det har känts stabilt. Jag kom in och tog ganska stor plats från början. Kom med gott självförtroende från hitapp och märkte att jag kände mig hemma på den här nivån också. Och sen så hade jag ju Fille bredvid mig under hela försäsongen och då växer man in i det på ett bra sätt med tanke på hur duktig han är både som fotbollsspelare och ledare. Jag tycker det har funkat bra under hela säsongen. Sen så fick jag en avstängning där under vårsäsongen. Var borta 3 matcher. Kom tillbaka, kändes bra igen. Sen drog jag på mig en avstängning till mot Ljungskile än en gång. Och då kom Patrick in och tog verkligen chansen. Och gjorde det jättebra bredvid Fille där. Så då fick jag sitta på bänken i några matcher och sen när jag fick chansen igen så gick det bra igen och nu känns det stabilt. Så det, ja, men det känns som en genomgående bra säsong. Jag är nöjd. Jag vill bara göra något mål också. Hur är det, Kevin? Vi pratade om Patrick precis, att han tog chansen. Han var utlånad innan dess. Han kom ifrån Division 3. Kom in lite sent dessutom. Blev utlånad. Mm. Antagligen för att tränarna bedömde att han håller inte måttet utan han behöver få speltid. Snubblar in i startelvan, behåller platsen. Hur upplevde ni det? Såg ni en förändring där eller såg ni hela tiden spelare som här är en diamant? Eller var ni också först tvungna att se det på planen att han hör hemma här? Eller såg ni det på träningarna också? Och vad minns ni från början av honom då? Men när han kom i våras under försäsongen så såg man ju att det är en duktig fotbollsspelare. Sen så visste man inte riktigt hur bra han skulle vara i ett strukturerat försvarsspel och så. Men jag tror att de månaderna i Prespa gjorde gott för honom. Och sen när han kom tillbaka så har han ju visat att han ligger helt rätt. Han vinner sina dueller, han tar bra beslut. Även om det ser ut som att han inte har kontroll på alla situationer så kommer han ju ut med bollen alltid. Och det är ju en förmåga i sig och det visar hur duktig han är. Och han är ju väldigt bra offensivt också. Ja. Han har riktigt bra teknik på att vara mittback, eller jag och Mark i alla fall. Mm. Han kan göra en på träningen, han har tekniken som krävs för en ytterback också. Liksom. Mm. Men jag spelade med han innan också i ungdomslaget. Mm. Och jag kan säga så som Patte var på, låt säga försäsongen när han kom in här nu. Så bra tyckte jag han var för 2 år sedan redan. Mm. Men så fick han inte riktigt chansen här och så sen blev det varm och jag vet att han åkte på någon skada och sånt liknande där. Sen kom han in hit och sen har han fått chansen och verkligen visa han vilken nivå han höll. Mm. Så jag hade ju sett honom innan och visste vilken nivå han kunde vara på. Men var lite som Vila sa, jag tyckte man märkte ju inte det så bra i början av säsongen. Men sen direkt han fick lite speltid så har det visat sig. Det berömda självförtroendet spelar in igen. Mm, absolut. Ville, hur är din säsong? Hur känner du? Jag är väl rätt nöjd. Jag har fått spela väldigt mycket. Hade väl lite, inte flyt i början av säsongen, men när det gick lite mindre bra i någon match så åkte de andra på någon skada och då fick jag
vara kvar och kämpa. Så, men sen efter sommaren mot Oskarshamn kände jag att då började jag komma in i det mer och mer och hitta lite mer hur jag kunde anpassa min spelstil i den rollen som jag hade. För under våren kändes det inte riktigt som att jag fick ut allt av det jag var bra på. Jag löpa ner i motståndarens straffområde, bara tillbaka i egna straffområdet igen och fick inte riktigt utnyttjat min löpning och det där. Men jag fått det under hösten, men sen åkte jag också på en avstängning och det är så bra konkurrens just nu så jag fick zooma chansen där och sen har blivit lite mindre nu igen. Men ja, det har varit en bra säsong ändå. Fått spela mycket. Så, kul. Ja. Mm. Håller med. Då tänkte vi kan prata lite om tränarna. Måste vi det? Vilas, du hade Max i Hittarp, ja. Stämmer det? Mm. Om vi säger så här, en tankelek. Om ni ska beskriva Billy och Max för någon som aldrig har talat om dem och aldrig sett en bild på dem, hur skulle ni beskriva dem som tränare i så fall? Jag skulle säga att Billy är den lugna, Max är den aggressiva. Ja. Mm. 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 Backup. Billy kan faktiskt också bli arg ibland. Ja, men det är mer sällsynt. Ja. Max är lite mer ättrig och hetsig. Ja. Men han är ändå rätt mycket lugnare nu än vad han var i Hittarp. Han har verkligen lugnat ner sig de senaste åren. Jag och han kunde ha några ordentliga bråk i Hittarp. Liksom. Här har det inte varit riktigt så. Det är nog bara för att han inte är med och tränar så mycket med oss. Mm. Om han snarar på sig skorna och skriker så blir det dubbelsudor direkt. Nej, men generellt, alltså fotbollsmässigt, så två väldigt, väldigt kunniga tränare, bra på att förmedla precis vad de är ute efter till sina spelare så att man förstår det på ett bra sätt och på ett enkelt sätt. Och de har ett svar på alla frågor man ställer rent taktiskt. Och de har en väldigt, väldigt tydlig bild av hur man ska spela och varför. Kevin, du var ju med under agentiden. Hur tycker du att de skiljer sig? Hur skiljer de sig som tränare, alltså på träningsplanen och i omklädningsrummet, i direktiv och så? Hur är de annorlunda där? Nej, jag skulle säga att båda är väldigt kunniga inom fotbollen. Liksom. Agim var kanske mer den som, vad ska jag säga? Nej, men han var lite mer aggressiv i sitt tänkande. Fotboll, att det var mycket hans... Alltså inte hans väg, men alltså det var väldigt strikta riktlinjer hur vi skulle spela. Mm. Och jag känner också att Billy kan anpassa sig lite mer än vad Agim gjorde. Vågar ta andra risker. Lite mer öppen, skulle jag säga att Billy är. Men alltså lyssna på gruppen och så då. Du menar där ni pratade om efter de här förlusterna, ja, att man samlas och exakt. Vad känner ni och så? Är det de bitarna som jo. Så det jag skulle säga är den största skillnaden. Men alltså båda är ju väldigt kunniga inom fotbollen. Det är de. Vi har ju många diskussioner nu alltså. När vi går igenom en match så kan han säga vad han tycker och så blir det: men vad tycker ni egentligen? Alltså, han är väldigt öppen för förslag från hela gruppen. Och det är inte bara så här ska det vara. Vilket är, ibland måste han ju säga att det är så. Men tycker det är väldigt bra att vi också får en liten röst i det hela. Och hur vi känner att det känns på plan när vi kör olika system och olika tänk. Så det är en positiv fördel skulle jag säga som han har som tränare. Är ni ett lag som är talfört? Är det många som har liksom mycket åsikter och tankar och idéer? Eller hur? För att ni är ganska unga och som ni sa, det är många som inte har varit på nivån och så tidigare. Hur pass talföra är ni alltså i sådana situationer? Det är väl ganska blandat. Det finns ju, som i alla andra lag, så är det vissa snackar mycket, andra snackar mindre. Men alla tillåts komma till tals i alla fall. Och Billy och Max är väldigt duktiga på att ta in åsikter, oavsett om det är i grupp eller individuellt. Och de är lyhörda och liksom kan diskutera utan att man känner att man är dum för att man kommer dit och ställer en fråga. Nu är det väldigt nära att det blir ett kval till hösten. Hade det varit en målsättning inför säsongen, eller är det lite av en dröm om ni skulle hamnat i kvalet? Handen på hjärtat.
Vi har väl alltid trött på det lite. Alltså, ja. Ändå. Du kan inte gå in och inte tro. Nej, det är klart. Det är klart. Man går in och tror. Men det är en sak att tro, den andra sak att förvänta sig. Mm. Ja. Hade ni förväntningar, Kevin, du som liksom redan varit här och åkte ur försäsongen. Var din förväntning att jag kommer antagligen att kvala? Min förväntning var inte att kvala. Min förväntning var att vi skulle ta en match i taget, vinna så många matcher vi kunde. Min förväntning var definitivt att stanna kvar, var ett mittellag minst. Men mer än så var det liksom inte. Allt med klubbens ekonomi, nya spelare och allt sånt, alla alltså andra grejer som spelar in. Så det skulle jag säga var min förväntning. Men sen så att det har gått så bra som det har gjort, det är liksom bara kul. Alltså alla bitar, allt detta är en bonus. Och att vi nu är nära kval, det är ju jätteroligt. Men vi tar ju en match i taget. Det är liksom tre finaler kvar att spela om. Så ja. Och min tanke inför säsongen var väl egentligen att jag har inte spelat på nivån tidigare, så jag vet inte riktigt hur motståndarlagen är. Men om man bara tittar på oss själva så förstår jag hur tufft det kan vara att ha ett helt nykomponerat lag. Så jag trodde inte att det skulle gå så här fort att få ihop det på det sättet. Även om jag såg att vi hade bra, duktiga spelare i laget, och jag trodde mycket på det Billy och Max sa, så kändes det som att det här får nog bli ett mellanår. Och vi siktar kanske på en över halvan placering i alla fall. Men sen efterhand, när vi började spela matcher i serien, så kände vi ju att fan, vi är bättre än vad motståndarna är. Det är bara att vi ska sätta det där sista, det där sista lilla för att verkligen kunna vara med och fightas i toppen. Fint. Jag tror faktiskt att vi börjar närma oss slutet här. Vi har några fina frågor kvar, va? Precis, vi har ett litet sista segment där vi ska ställa några frågor till er relaterat till spelartruppen. Så vi kommer ställa en fråga och sen så svarar ni vem detta är i er trupp, helt enkelt. Så om vi bara börjar lite enkelt, vem är DJ i laget? Filip Olsson. Bara sån musik man hör på en hemmafest i Eslöv. Jolla musik och... Ja, men Bonnie Techno. Men det som jag brukar säga är, när man inte går dit och sätter i telefonen och folk börjar säga, Filip, vad gör du? Ja, då är man DJ. Då har man bäst musik. Du har byggt upp ett förtroende där liksom. Du har ändå gjort det bra på något sätt. Så jag skulle säga mig själv faktiskt. Men de andra verkar ändå lite. Kevin verkar väldigt tveksam. Vad är din standardlåt inför en match då? Standardlåt Me So Nice brukar jag spela rätt så mycket nu. Med, vet inte hur man uttalar hans namn, M1 eller något. Jag vet inte vem det är. Nej, ni vet låten i alla fall. Jag känner igen mig. Så länge det är lite dunk i det och så bra text, så brukar det gå hem. Okej. Du har väl ändå Talk Dirty to me också? Ja, han gillar det. Men han är lite så äldre, gillar att vara lite yngre också. Ja, just det. Lite kris. Ja. Vem är sämst förlorare i laget? Vem är det som... Ja. Ja, bra, du började på det. Ja. Det är sant, Kado. Ja, det är extremt. Han är ett psykfall på träningen när han förlorar, så man vill inte ha honom att göra det. Det är någon gång Men sen så har han en förmåga att släppa det liksom, i alla fall till nästa dag, så då är han på gott humör igen. Nästa dag. Ja, det är extremt. Men det är bra, det visar att han är vinnarskalle. Det är bra, kul. Nästa fråga. Vem är spelaren som alltid är med i det vinnande laget i två lagspel? De flesta lag har någon spelare som alltid är den där liksom. Vem är det? Ja, du kollar på mig. Säg det själv. Ja, men vi kör ju ett vinnarspel faktiskt. Så där är det Måns ligger i topp, tätt följd av mig. Men vi, av någon anledning, så hamnar vi alltid i samma lag nu för tiden. Tävlar ni alltid då i två lagspel, eller vad tävlar ni med i? När kan ni mer få poäng i vinnarspelet? Nej, det är två eller så här, smålagsspel. Smålagsspel och så. Det är bara spel liksom. Sen blir det lika sig det straffar. Ja, så är det ju då, han kan flytta sig på det andra. Det är inte annat som typ en passningsövning eller sånt. Okay. Vem spenderar mest tid framför spegeln? Det kan vara du. Det kan vara du, en kandidat. Innan varje gång vi går ut, det kan vara uppvärmningen bara. Men ja, så är det. Men vi har ju några fräcka frillor i laget liksom. Vi har ju Hoffsö har ju en blondering. Blondering.
Ja, och där har vi en sån rockfärg, Green Day frilla. Väldigt fel alltså. Green Day, helt svart. Hofs har ju den stilen att så, jag bryr mig inte med han blåser. Men han har ändå färgat håret, så jag, han bryr sig nog mer än man... Ja, men han vill visa att han bryr sig så. Littan, ja, Linus Olsson. Linus Olssons frilla ligger alltid perfekt. Någon annan? Nej. Nej, förutom det... Littan tycker jag är... Håret ska ligga... Han är ju månadsigt hår. Speciellt balsam. Ja. Ja. Och på liknande spår då, vem är mest modeintresserad? Jakob Andersson. Ja, oj. Ja, det är Jakob Andersson faktiskt. Och det är speciell stil. Ja. Det... Beskriv den. Nej, men det är lite mer... Alltså, modern stil. Pösiga byxor med... Tjocka sneakers. Ja, jag får inte ihop den riktigt. Någon blandning mellan hipster och modern street stil. Yeah. Liksom. Det är svåra kläder. Ingen svag att gå hem på juristkontoret. Nej, då hade jag fått en del skit. vem är slarvigast i omklädningsrummet? Jakob Andersson. Jakob Andersson. Mm. Vem skjuter hårdast? Här är mot utsikten som är precis utanför. Ja, ja. Det är inte så ofta man kommer i de lägena, men när jag väl får ett skottläge så gillar jag att bränna av dem. Det kunde nästan blivit årets mål. Ja, ja. Kommer mot Eskil istället. Mm. Inga frisparkar aktuella? Ja, vi hade en fräck variant på gång mot Assyriska, men vi fick ingen frispark i det läget. Så, Sparade inte Eskil. Det är en kamp mot Eskil, så vet inte om vi ska klippa ut det. Vi ska inte. Bra gjort. Vet alla att ja. Vi får se. Jag kollar inte på det. Nej, jag hoppas det. Vem är snabbast på 100 meter i laget? 100 meter. Är det inte Fille Andersson? Fille slocknar efter 65. Är det så? Ja, det är så han tar slut då? Ja. 100 meter, det är en riktigt lång sträcka. 100 meter långt. Den enda som har sprungit så långt är ju Kaddo när han kvitterade. Och han var raka händerna. Fille är ju snabbast på 20. Jag skulle säga Dennis. Dennis är snabb. Men Fille på kortare då? Ja, Fille är på kortare. Man tror inte det, man springer med hela kortare. Han ser ut som en gorilla när han springer. Han går sjukt fort alltså. Som man simmar fram. Ja, men Fille eller Dennis kanske. Sista som jag har är vem är bollgeniet i gruppen? Vem är liksom bra på alla grejer? Om man så spelar pingis eller biljard eller bowling. Vi har ju inte hittat på så mycket sådana aktiviteter. Jag är ju riktigt bra på både bowling och pingis. Oj, det är oväntat. Vad för visar den? Allt vi inte har testat är jag skitbra på. Vad kan man tro? Där. Jag säger oss mig själv. Garanterat. Ja, jag står nog fast vid mig själv där också. Vad ser du som? Vad vi andra tror på mig va? Tänk nu. Jag ska säga... Jag vill säga Vilas. Gott. Troligt. Det känns som att vi har en bowlingcamp på grejer. Ja, det kan bli så efter säsongen. Absolut. Kanon, det var allt för oss. Superkul att ni kom hit. Och då är det krossa Eskil, ta kvalet upp i Superettan. Så fixar vi. Rätt mycket kvar. Fan vad härligt. Ja, fint. Stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack. Ja. Detta var Boyshjälpen. Och detta är Jens och Björn. Mer eller mindre kända från Boyspodden. Gå in och buda på auktionerna på Boys hemsida. Och kom till VIP-baren här uppe på IP. Om medlemmar och årskursinnehavare kan komma hur som helst. Är ni inte det, så skicka ett mail till Landskrona Boys. Så är det bara att komma hit där också. Kommer köra lite livepod med lite gäster, lite bier, lite att äta också. Så kom hit, bjuda på auktionerna och så hajar vi fram Boys till 3 poäng på söndag. Ja, jobbar vi kvalet. Fint, hajar Boys. Hejar Boys.